allihopa och välkomna till en ny video. Nu har äntligen Gamepacket Föräldraliv kommit ut, så jag tänkte att jag ska visa er hela byggläget och alla möbler och så. Så vi börjar då på tapeterna, och då har vi den här tapeten. Vi kommer inte visa i alla färger, men ni kan se några stycken här i alla fall. Jag gillar den. Det känns som att det passar ganska bra i typ så här familjehus. Sen har vi den här tapeten som är, ja, det är väl mer tänkt att vara en barntapet. Det finns lite olika mönster och färger. Jag gillar den också. Jag tycker de tidigare barntapeterna vi har är ganska så fula, så jag gillar verkligen den där. Sen har vi den här, det är liksom bara träd. Sen har vi den här tapeten, den finns också i olika färger. Jag tror att jag tänkte att man ska ha den här typ i köket, eftersom att det är liksom kakel på den och sen är det trä där nere. Här är en till som har lite kakel på sig, och det är väl också, ja, typ en sån här kökstapet i lite olika färger. Vi drar den där bara så att det är tapet över hela ja, grejen där. Så har vi en ny dörr. Det är då den här dörren. Finns i tre olika. Och så kan man vända på den så är det liksom, ja, som en tröja som hänger där bak. Vi har två stycken nya fönster. Vilket är de här. Det är också, ja, jag gillar det. Det finns i olika färger som ni kan se. Samma med det här. Det här gillar jag också verkligen. Jag tycker det var jättefin liksom design på de där fönstren. Inga stora, jag tror inga staket. Det var inte jättemycket grejer i själva byggläget. Inga golv heller, så det var, ja, det där. Jag hoppas att verkligen att jag inte har missat någonting. Så kommer vi till möblerna, det roligaste. Jag har kollat på några saker men inte alla, jag kunde bara inte låta bli. Så här har vi då en liten, eller en stor matta. Olika mönster. Nu är det lite svårt att se när det här gröna är över, men jag hoppas att ni ser liksom ändå. Alltså ja, jättemycket olika färger och mönster. Sen har vi en ny eldstad. Jag tycker den här också är superfin. Olika färger. Såna här ljusslingor. Jättefina. Lite så här tavlor. Passar nog in i liksom barnrum. Här också, det ser ut som liksom skateboards med olika tryck. En tvättkorg. Jag tror inte vi har fått någon tvättmaskin, men det kan ju ändå vara så här nice detalj att liksom ha en tvättkorg och ställa in på toan. Här är mera ljusslingor. Det är som två stycken, fast det är liksom bara en. Medicinskåp till badrummet. Badrumsorganiseringsskåp, lite så här mer traditionell stil. En brödlåda, jag älskar när man får såna här små detaljer. Och kolla, liksom roligt mönster också. Diskställning, det är nice. Vi har bara en tidigare och den här kändes lite mera som en riktig diskställning, så det gillar jag. Och jag älskar det här fruktfatet, det är mycket finare än de vi har tidigare. Åh, den här var ju också skitfin. Tallrik. Skolprojekt. Okej, så här är då alla olika skolprojekt. Ni kan se att det finns flera här. Då kan man då välja vilket man vill göra. En aktivitetsplats för barn. Då kan de väl rita och greja på det. Industrimaskin. Industridiskmaskin, ja, så det är bara en diskmaskin. Jag ska bara sätta på Move Objects. Så, jag ber om ursäkt för att mitt tangentbord låter så mycket. Jag hoppas att ni klarar er ändå. Och sen en liten bänk, alltså den här var jättefin. Massa olika färger. Jag gillar att de har mycket olika färger på grejerna.
en byrå. Jag gillar att den här är en ganska liten byrå, för typ alla andra byrån vi har är väldigt stora, men det är inte alltid man har plats för det. Sen har vi den här sängen, massa färger. Jag gillar verkligen den här militärsängen. Jag gillar också den här, den ser lite så här, den ser väldigt billig ut på något sätt, men jag gillar tecken och sånt där på den. Det tror jag man, eller jag tror att jag kommer använda den ganska mycket. Och jag älskar den här fåtöljen. Alltså så fin med en liten kudde i. Jag älskar när de gör såna här grejer som har liksom soffor eller fåtöljer med kuddar i. Det är så fint. En liten stol. Det ser ut som att det är en barnstol typ. En till stol. Alltid nice med flera olika stolar. En till stol igen. Lite så här fyrkantigare modell. Och så har vi en barstol. Och jag gillar den här barstolen jättemycket. Så fin. Med lite så här metall liksom där i mitten. Soffa. Och ja, jag sa ju nyss att jag gillar soffor med kuddar i. Alltså så snyggt. Det känns så mycket mer hemtrevligt liksom när man får lite kuddar i soffan. Och här är en till soffa med kuddar i. Jag gillar den andra soffan mer, men jag gillar den här också. Men det här ser lite mer ut som någonting man har typ ute tycker jag. Jag vet inte varför, men jag tycker att det ser ut så bara. Sen har vi den här. Och jag gillar att vi har som en annan konsistens uppe på själva bänkskivan. Jag tror att det ska föreställa någon sten av något slag. För de flesta vi har nu ser väldigt plastiga ut, så det är kul. Och den här, jag gillar inte den här riktigt lika mycket. Jag tycker det är liksom för mycket så här skruvar och grejer på den. Men den kommer säkert komma till användning ändå. Så har vi ett nytt sånt här köksskåp i olika färger. Vad är vi? Där. Då kan du ju se, det finns sån här mindre. Och så tror jag det finns en sån här som är öppen också. Vilket är nice. Då kan man liksom kombinera ihop dem lite. Matbord såklart. Sådär. Och sen har vi organiseringsbänk. Som man kan ha kanske inne på toaletten. Tror jag att den kan passa bra. Och sen ett natthusbord. Jag gillar att det liksom ligger lite böcker och grejer i. Så har vi ett tv-rumsbord och jag har ju sagt det i flera så här, eller jag vet inte om jag har sagt det i flera speedbills, men jag tror jag har sagt det i någon speedbill att jag vill ha ett sånt där tv-rumsbord som är liksom fyra rutor. Och jag vill ha haft det länge, för ofta när man sätter många soffor så vill man ha ett lite större bord, eller så här mycket stora soffor. Och jag har flera gånger liksom satt ihop två bord, men nu kommer jag inte behöva det längre, för nu har vi dem där. Här har vi ett litet databord och jag gillar liksom att det finns sådana här bara en plats databord. Ett till här. Det är liksom bra om man har det trångt. Så där. Här har vi då ett handfat. Jag tycker det här handfatet är ganska fult, men det är ändå ganska annorlunda mot de vi tidigare har och det tycker jag ändå är bra. Det här tycker jag är fint handfat. Sen har vi den här duschen som jag älskar. Den fick man ju se i trailern. Och den har, alltså kolla på de här, vad heter det, duschdraperierna. Så himla fina. Jag älskar de elefanterna som kom nyss. Ja, så fina. En liten dagbok. Ja, jag gillar såna här små objekt som man kan lägga liksom lite på skrivbord och så. Här liksom familjeanslagstavla. Sen har vi den här som är basketbollposter. Här är gitarrer och ja, den här gillar jag jättemycket. Det är så himla coola mönster den finns i. Den här gillar jag också jättemycket. Ett liksom träd. Här är lite mera poster och sånt. Jag gillar att de har gjort många olika stilar så att det liksom passar till massa olika simmar. En till sån här trädgrej och jag kommer att använda dem mycket i barnrum. Jag tycker de är superfina. Här är lite mer bilder och sånt. Den här spegeln gillar jag verkligen. Den kommer passa in jättebra i många speedbuilds. Och den här spegeln älskar jag också.
Man kan ju inte flytta den upp och ner riktigt, men ni ser väl hur den ser ut. Det är som en liten hylla på den och den är ganska lång. Ja, jag älskar den. Så fin! Och sen har vi den här spegeln. Den kanske passar bra. Ja, jag gillar den verkligen. Jättefin. Och sen när den har de här blommorna på sig så kan den passa bra i barnrum. En liten gardin. Jag tycker inte att den här gardinen är någon så här jättesuperfin, men jag gillar liksom mönster och färger på den, så jag tror att jag kommer nog kunna använda den här en hel del. Man kan sätta ihop dem så här så att det blir längre. Och den här gardinen älskar jag jättemycket. Ni ser att det är lite så här genomskinlig tyg, och så finns det i massa färger. Det tycker jag är superbra. Sen har vi den här lilla blomman. Det ser ut som någon så här pyssel som någon barn har gjort typ. Och här är lite så här kritor och grejer. Tidningslåda, alltså jättenice. Där kan man ju typ ställa in någonstans bredvid en soffa, inne på toaletten, var som helst. Och här är en leksakslåda. Jag tror det är nog bara en... Jag tror inte att de kan ta ut de här leksakerna, jag är inte säker, men det ser inte ut som det. Här är lite mer till badrummet. Så, alltså så nice att vi får så mycket liksom såna här... Vad heter det? Dekorationsobjekt. Den där är jättefin. Liksom smink och grejer. Sen har vi den här om man vill att det ska se stökigt ut på rummet. Det gör det verkligen. En till matta. Det är jättenice att få en till matta i den här lilla storleken. För då kan man ha den som dörrmatta. Vi har ju inte så mycket dörrmattor att välja på just nu. Och ni ser jättemånga olika. Här har vi en liten bordslampa, ser ut som en liten leksak, jättesöt. Doktorleksätt. Åh, nice att de har doktorleksätt, de kan få mental färdighet av den också. Och sen en likadan fast med en nalle istället. Byggarblock. Ja, då kan de väl bygga grejer på den där. Här har vi en till lampa. Jag gillar det, så här verkligen färger på den som passar in i barnrum. Sen har vi de här lamporna. Det ser ut som att det ska föreställa en burk som sitter som en lampa. Jag vet inte om jag kommer få så mycket användning för de här. Jag gillar dock liksom att det är så här flera lampor, att de är olika långa och sånt där. Men jag gillar inte riktigt att det ser ut som en burk. Sen här en liten vägglampa som är moln, så det blir som en sol och molnen. Typ. Och den här nattlampan tycker jag också om. Liksom häftigt att ha den här typ över sängen. Sen har vi ett kylskåp som ni kan se. Väldigt annorlunda mot det vi har tidigare. Och det tycker jag verkligen om. För det, alltså det är så kul när man har mycket olika möbler. Samma med den här spisen. Jag tycker den ser lite så här old school ut typ. Speciellt liksom i röd med den här texten på där. Och sen kommer vi till det sista objektet, vilket är den här bokhyllan. Och ja, nice bokhylla. Det är väldigt mycket böcker i den, vilket är nice. Många olika färger. Åh gud, vad färgglatt det ser ut här ändå. Jag försöker tänka om det är någonting jag kan ha missat, men jag tror verkligen inte det. Och jag hoppas verkligen inte att jag har missat någonting. Så det här är då alla möbler som vi får till det här gamepacket, och det är faktiskt ganska mycket möbler. Jag gillar verkligen de här möblerna. Jag kommer få väldigt mycket användning för dem, så ja, det är så kul att vi har fått de här grejerna. Alltså så mycket grejer. Speciellt att vi har fått flera sängar och flera liksom köksskåp. Det var verkligen behövligt, och jag älskar alla liksom barngrejer, alla nya posters vi har, alla nya dekorationsobjekt och så. Och speciellt de här doktorleksakerna och de här stora borden. Så jag älskar allt, verkligen. Men ja, jag hoppas att ni gillar den här videon. Så ses vi snart igen. Hej då!